Jag borde förbanna fort. Man hinner inte göra någonting. Man hinner inte göra någonting man vill göra. Man vill göra. Hinner man inte göra för att tiden man går iväg så förbanna fort. Klockan är jättemycket. Så det är 11. Men i alla fall. Hej, hej! Hej igen. Mr. Kjellis testar. Nu ska vi testa. Finsk pärlgröt. Ja. Det är sån här. Finsk pärlgröt. Sån här. Perona Suurimot. Alltså potatisgryn. Finska potatisgryn. Man gör gröt och välling och annat av. Så vi testar det. Hur det smakar och betygsätta. Jag åt sånt här när jag var barn. Jag vet hur det smakar. Jag åt sånt här i Finland. I Finland så åt jag sånt här när jag var barn. Äntligen. Fem av fem. Direkt. Fem av fem. Finsk pärlgröt. Fem av fem. Fem av fem alltså. Goals. Fem av fem var det. Finsk pärlgröt. Rätt fem av fem. Fem av fem. Så något. Så var det äppelmos här också. Det är äppelmos som är ännu bättre. Men fem av fem. Finsk pärlgröt. Fem av fem. Jag åt det som barn. I Finland. Så gott. Fem av fem alltså. Bye bye.